Ja, fokus. Ja, god morgon. Klockan är ja, 6:30, ganska tidigt. Och ja, idag är det faktiskt dagen vi ska åka till Elmia, så att jävligt taggad, men just nu är jag riktigt jävla trött. Jag ska åka över till Tobias, sen kommer Love och Karl, och vi åker gemensamt till Toppas Audi. Så åker vi en 2 timmars resa ner, försöker vara där tills de öppnar. Men ja, ni får hänga med på resan. Ingen stor. Nej, det här. Det är tomt. Lätta. Och en mjölk. Får välja storlek. Sen är det nu jävla kvar. Hur lång tid kan det ta att fylla på vatten? Länge. Moppeby. Wow, tractor car. Cyklist. You're getting famous, son. Där kommer han. Pitstop på Donken. Tog en jävla tid. Så han låser i biljäveln också. Jag kan säga att jag tar ju mugghållaren fram. Det säger du. Vad är det här? Den årsmodellen. Jaha. Det är så här gammalt inbrottsförsök. 45 är den ifrån. We'll be right back.
mässan slut. Mässan slut, grabbar. Det är så jävla taggad, eller? Doppelvåg. Nej, men... Ströga 70 hem. Ja, toppar kör. Går sakta. Så det får vi fixa käk. Så vi överlever ifall vi måste stanna och övernatta. Ja. Men... Jag tar dygn hem. Ja. Nej, men mässan var väl bra som fan. Första gången du är här. Ja, på bilmässan i alla fall. Jo. Jag var där på andra mässan. Sen är det safe. På rutan. Inget dropp över nedre. 740, zooma in på den.